Då har vi kommit fram till den riktiga tungviktaren vad gäller bolagsformer, det är aktiebolaget. Och jag ska ge mig på ett försök att på ett relativt enkelt sätt förklara aktiebolagets grunder genom att besvara samma frågor som jag har besvarat gällande de andra bolagsformerna. Så att vi alltså kan jämföra bolagsformerna här. Jag ska säga att aktiebolagsrätten är enorm och ganska svår. Men jag tror att de delar som vi har plockat ut här, som jag har plockat ut och som jag förklarar här, tror jag i ljuset av vad ni redan kan då om de andra bolagsformerna blir begripligt. Så. Sen ska man veta att man går inte in på aktiebolagslagen och bara fritt scrollar sig igenom. Även om den är ganska logiskt uppbyggd så är den för omfattande för att liksom på i en sån här grundkurs själv sätta sig in i detalj. Så jag exemplifierar med de delar av lagen som jag tycker är mest relevant för er. Så kan ni ju ha koll på de delarna i alla fall. Bra, då kör vi igång. Jag ska börja med att säga att det finns två typer av aktiebolag. Det ena är det ett privat aktiebolag och man kan säga att det är lite mer slutet än det som heter publikt. Vi kommer till det snart. Det privata aktiebolaget ska ha ett aktiekapital om minst 50 000 kronor. Där framgår 1-5 första stycket. Aktiebolagslag heter just det. Det kommer jag väl till där, ja, precis. Aktiebolagslag. Vi kan ju göra så att vi googlar upp den. Aktiebolagslag. Och då ska ni veta att det finns gamla versioner av den liggande och skräpade på nätet. Den som gäller, den är från 2005. Och så brukar jag då använda notisen för att få upp den. 2005. Här ser du en gammal som ligger skräpad, aktiebolagslag från 1975. Om man trycker på den så blir man författningen har upphävts så att man får liksom en varning. Men det finns ändå en risk att man så att aktiebolagslag från 2005. Ja, vi ska titta på. Ni kan se här den startar med någon form av innehållsförteckning och 32 kapitel har vi här. Vi ska se om det verkligen räcker. Jag tror den var 32 kapitel. Jo, det räckte. Så 32 kapitel, 32 ganska omfattande kapitel kan man säga, aktiebolagslagen. Men jag exemplifierar med några stycken. Eller lite grann från den. Jag tog den in. Den jag vill ha. Nej, inte den jag vill ha. Den. Jag får stänga den helt enkelt. Så. Det finns man kan säga så här att det som kännetecknar kanske aktiebolaget så särskiljer aktiebolaget mest mot de andra bolagsformerna. De andra bolagsformerna är helt slutna till sin karaktär, det vill säga att de tillåter bara nya medlemmar i enlighet med vad man har kommit överens om. Och bolagsmännen som huvudregel behöver vara överens om vem som ska få bli ny bolagsman. I aktiebolaget så är ju karaktären lite mer att den är öppen på så sätt att man kan köpa aktier och därmed också bli ägare, delägare till bolaget. Det privata aktiebolaget får inte bjudas ut till försäljning, alltså aktierna får inte bjudas ut på till exempel börsen, alltså på marknaden. Så. Till slutna kretsar får man bjuda in folk att köpa aktier, men inte så som man tänker de publika aktiebolagen. Som finns på börsen, som du och jag, vem som helst kan handla med. Och därför, det finns ingen begränsning om du eller jag får köpa delar i ett aktiebolag som ligger på börsen, som är börsnoterade. Men det privata aktiebolaget är lite mer slutet på det sättet. Det finns fortfarande aktier som man kan bjuda ut till försäljning, men då inte riktigt så öppet som det publika aktiebolaget. Och det framgår 1-7 ABL, aktiebolagslag. Det offentliga behöver ett aktiekapital på minst 500 000. Och ett aktiekapital, vad är det? Ja, det är det kapital man sätter in när man betalar för aktierna. Alltså det startkapital som bolaget får i och med att bolaget säljer sina aktier till ägarna.
Det publika, det privata aktiebolaget behöver alltså minst 50 000 som som aktiekapital. Det offentliga minst 500 000, och det framgår av 1.14 första stycket. Och det offentliga får då alltså bjudas ut till allmän försäljning på till exempel börsen. Var finns regleringen? Ja, det har vi redan sagt. I huvudsak i aktiebolagslag, nedanförkortat ABL. Men det finns också reglerat i bolagsordning. Bolagsordningen, som det finns väldigt mycket krav på i ett aktiebolag. Regleringen är enorm kring aktiebolaget. Hur bildas aktiebolaget? Bildas av en eller flera fysiska eller juridiska personer. Det vill säga att även en juridisk person kan bilda ett aktiebolag. Man upprättar någonting som heter stiftelseurkund. Där framgår av 2, 3, 1 och 4 punkten. Och stiftelseurkunden, alltså vi kan se det som ett dokument på att man ska stiftas, och där det framgår lite grundläggande information om aktiebolaget. Där framgår bland annat hur mycket som ska betalas för varje aktie. Och om vi tänker då att vi har ett aktiekapital på 500 000, och så säger vi att vi ska betala 1000 kronor per aktie. Ja, då ger ju det oss att vi har alltså 500 aktier i det här bolaget. Och det här framgår av det här första dokumentet som man behöver för att få bilda ett aktiebolag, och det kallas stiftelseurkund. Och det är uppgifter om styrelseledamöter och revisor. Vilka som är styrelseledamöter, vem som är revisor, och lite adressuppgifter, kontaktuppgifter och så vidare om de här. Och sen måste också en eller flera av stiftarna teckna sig, alltså köpa aktierna, betala pengarna och registreras som ägare för de här aktierna. Det framgår 2, 3, andra och tredje punkten. Man kan säga att 2, 3 innehåller bestämmelserna om stiftelseurkunden. Grundläggande vad det ska framgå. Sen finns det lite mer i anslutning till de paragraferna om stiftelseurkunden. Men det är 2, 3 är liksom huvud. Grejen. Och så finns det olika punkter där då. Och där står det då i andra och tredje att en eller flera av stiftarna ska teckna sig för aktierna i bolaget och betala pengarna för det också. Och det betalas i normalfallet med pengar. Det framgår av 2.17. Men kan också betalas med något som heter apportegendom. Och det är egendom som inte är pengar, men som bolaget har behov av för att drivas. Det kan vara, man kanske har en maskin som man behöver för att driva verksamheten. Säg att aktiebolaget ska tillverka, ja men det är ett kopieringsaktiebolag som kopierar och trycker upp böcker till exempel. Och sen så har en av stiftarna en kopieringsmaskin som är värd 100 000. Då kan den köpa sin del av aktierna för den här maskinen. Och då finns det en massa bestämmelser för hur det går till när man värderar den här apportegendomen och sådär. Det går inte alls in på. Men möjligheten finns alltså att betala antingen med pengar eller det som kallas apportegendom, som är annan egendom som bolaget har behov av. Men vi tänker oss att det betalas med pengar. Det är ju en grundkurs det här. Vi håller vid det liksom egentligen. Och sen slutligen då, för att det ska bildas, att styrelsen registrerar bolaget hos Bolagsverket, 2, 3, femte punkten. Senast 6 månader efter undertecknande av stiftelseurkunden, 2.22. Om det är så att stiftelseurkunden är äldre än 6 månader så behövs det en ny stiftelseurkund. Alltså ett nytt sånt här dokument med regleringen kring den grundläggande regleringen kring bolaget för att registreringen ska gå igenom. Och i och med att registreringen går igenom så är aktiebolaget bildat och är i och med det då också, ja, då gäller resten av det vi pratar om här. Oj, här, nu måste jag pausa lite, det här blir inte så bra. Testar vi igen, se om jag får till animeringen här nu så att det allt kommer på en gång. Är aktiebolaget en egen juridisk person? Ja, i och med registreringen framgår 2.25 ABL. Alltså i och med det att bolaget är registrerat så blir det också en juridisk person.
Vem kan bli ägare till aktiebolaget? Ja, som sagt var så är det publika aktiebolaget är öppet till försäljning för vem som helst egentligen på en öppen marknad. Det privata aktiebolaget kan också utbjudas till försäljning fast då inte på en lika öppen marknad. Exakt hur det här går till och vad som är skillnaden, det kan faktiskt inte jag. Men det är alltså en snävare krets man får vända sig till när man bjuder ut sina aktier till försäljning. Det som då gör att det här ändå på något sätt, ni kommer ihåg att en association det krävs att den på något sätt, eller ett bolag, det som skiljer bolag från en förening till exempel, bland annat, det är att bolaget är slutet på så sätt att det tillåter inte, som jag har sagt innan, vem som helst att bli medlem. Nu ser vi att vi tillåter egentligen vem som helst att bli medlem, men det är slutet på så sätt att det finns en bestämd mängd aktier. Det finns alltså en bestämd mängd, inte ägare, för en ägare kan äga alla aktier, men det finns en bestämd mängd delägarskap, små delägarskap som en aktie utgör som kan utbjudas till försäljning. På så sätt så blir den lite sluten och kan räknas då som ett bolag. Men ja, en liten skillnad där mot handelsbolag, eller stor skillnad här är ju mot till exempel handelsbolaget som är mer slutet i sin karaktär gällande vem som kan bli bolagsman. Här är det inte slutet på samma sätt vem som kan bli bolagsman. Här är det bara antalet aktier som är slutet. Och det är både fysiska och juridiska personer som kan vara då ägare. Och ägarna antecknas i aktieboken. Och det finns ett helt kapitel om aktieboken i femte kapitlet ABL. Vem har rätt att sköta bolagets förvaltning? Alltså vem har rätt att göra saker för att nå ett visst syfte? Och det syftet är bolagets ändamål. Så här löpande förvaltning. Inte liksom ingå större avtal med som är främmande för bolagets angelägenheter. Till exempel, vi tar det här med kopieringsmaskiner. Om vi har ett sådant aktiebolag så är det inte den löpande förvaltningen att köpa en lokal att vara i, utan det är ett avtal med tredje man. Den löpande förvaltningen är kanske att vidta åtgärder för alltså service. Ja, nu ska vi göra service på våra kopieringsmaskiner. Det är en del av den löpande förvaltningen. Skillnaden då med frågan här sen, vem har rätt att binda avtalet eller binda bolaget gentemot tredje man? Det är att då handlar det om att ingå den typen av avtal som är främmande för bolagets syfte, alltså verksamhetsområde. Som att till exempel köpa en lokal, för det är inte det som det här bolaget sysslar med. Det här bolaget sysslar med att kopiera. Ja, ni förstår nog vad jag menar. Vem har rätt att sköta bolagets förvaltning? Ja, det är styrelsen genom majoritetsbeslut. Det framgår 8, 4 och 22. Verkställande direktör kan också ha det, och det är för den, ja, här säger vi då mer löpande förvaltningen. Man kan säga att styrelsen får sköta all typ av förvaltning, men sånt som är mer av vardaglig karaktär, som måste gå lite snabbt och som liksom inte kan vänta på styrelsebeslut, det kan verkställande direktör fatta beslut om. Och då gör man det i enlighet med styrelsens riktlinjer. Så det är styrelsen som liksom lägger upp riktlinjerna för vad den verkställande direktören får göra. Och framgår 8.29 då. Här är då den frågan som jag pratade lite grann om, just vem får företräda bolaget gentemot tredje man. Och det är styrelsen 8.36 som får företräda bolaget gentemot tredje man. Det är alltså styrelsen som fattar beslut om att ingå avtal om sånt som inte är förvaltningsåtgärd, alltså sånt som inte är bara att göra någonting för att i det vardagliga arbetet i bolaget, utan någonting som är lite större, lite mer främmande för bolagets ändamål om man säger så. Det är det styrelsen. Det kan också vara en särskild firmatecknare utsedd av styrelsen. Styrelsen kan alltså ge uppdrag åt någon annan att vara den som tecknar firman. Teckna firma, det betyder att vi ingår avtalet med tredje man. Företrädaren, ja, ni kommer ihåg jag pratade, aktiebolaget är en juridisk person, behöver någon eller några som företräder skriva under avtal och så vidare. Det är styrelsen som huvudregel, eller en särskild firmatecknare. Kan också vara verkställande direktör, faktiskt.
Och, fast då är vi tillbaka på det där med att då ska det vara sånt som har att göra med den löpande förvaltningen. Det måste alltså vara den typen av avtal med tredje man som går ut på, alltså som har att göra med verksamhetens kärn intresse, vad säger jag, ändamål. Det vardagliga liksom, arbetet för att nå ändamålet. Sköta kopieringsmaskinerna för att göra vinst, till exempel. Så. Går det utanför det så är det styrelse eller särskild firmatecknare som ska ingå avtalet. Ja, men till exempel köpa den där lokalen som de ska vara i. Ja, det får inte verkställande direktör göra hur som helst. Bra. Vem ansvarar för aktiebolagets förpliktelser, då bland annat skulder? Huvudregeln är att det är aktiebolaget självt som ansvarar för förpliktelserna. Här är en så här major skillnad mot de andra bolagsformerna och den enskilda firman också. Här är det alltså aktiebolaget som inte bara har rätt att vara avtalspart utan också svara för avtalets konsekvenser. Är det en skuldeförbindelse, då är det aktiebolaget som har skuldeförbindelsen. Och kan aktiebolaget inte betala, ja då är huvudregeln att varken den som är företrädare som alltså har skrivit under skuldeförbindelsen eller ägarna blir betalningsskyldiga, personligt betalningsskyldiga. Utan det är aktiebolaget som svarar för med sin egendom. Och finns det inte tillräckligt, ja då finns det inte tillräckligt. Då får borgenärerna kanske inte full täckning. De får kanske inte tillbaka allt det de har lånat ut. En superviktig grej när det gäller, jag kan säga så här, väldigt stora delar av aktiebolagsrätten handlar om skydd för borgenären. Alltså skydd för den som har till exempel lånat ut pengar eller ingått ett avtal med aktiebolaget. Eftersom det inte finns ett personligt ansvar för varken företrädare eller ägare så måste borgenären skyddas på något annat sätt. Så väldigt mycket av det man tittar på när man studerar aktiebolagsrätt är borgenärsskyddet. Jag säger att det är i normalfallet så att varken företrädare eller ägare blir personligt ansvariga. Det finns undantag. Jag tänker inte ta alla dem. Ska se om jag har skrivit något om det. Ja, både ägare och styrelse kan dock bli personligt ansvariga för förpliktelser som uppkommer. Till exempel så tar jag här då efter tidpunkten för tvångslikvidation. Och jag går inte in i detalj på vad det är. Man kollar i 25, 17 till 20a-paragraferna. Likvidation, alltså att bolaget upphör. Tvångslikvidation, det innebär att någon annan beslutar att bolaget ska upphöra. Det vill säga bolagsmännen och företrädarna ansvarar, beslutar inte själva i alla lägen om det. Som en del i det jag sa nyss, alltså borgenärsskyddet, så har vi tvångslikvidation. Jag kan säga så här, förenkla det lite. Om aktiekapitalet, vi sa 500 000 för ett publikt aktiebolag. Om det finns anledning att tro att bolaget har förbrukat mer än hälften av aktiekapitalet, det vill säga att man har så mycket skulder och man har så lite liksom inkomster och så, som gör att sammantaget när man tittar på det så har bolaget inte täckning för alla skulder och allt bundet eget kapital som det heter. Utan man har förbrukat mer än hälften av det här aktiekapitalet. Aktiekapitalet finns som en säkerhet för borgenärerna. Om bolaget går i konkurs och borgenärerna måste få ut pengar, det vill säga att bolaget själv kan inte betala sina skulder, bolaget kan gå i konkurs. Om bolaget går i konkurs så ska de här 500 000 finnas att dela ut då till borgenärerna. Om vi tror att mer än hälften av de här 500 000 är förbrukade eller uppbundna på ett sätt som gör att de inte kan fördelas till aktiebolagets borgenärer, då måste bolaget gå i tvångslikvidation, om vi förenklar det lite. Det vill säga, då måste man upplösa, för att annars finns det risk att ännu mer av aktiekapitalet förbrukas och ännu mindre finns till borgenärerna. Och det vill man inte. Så det är en del i borgenärsskyddet. Men ja, det kan också vara så att om någon företrädare inte betalar skatt enligt vad man ska och sådär, och det är uppsåtligen och så, då kan de också bli personligt ansvariga för skulder. Så. Men huvudregeln, och det är den vi behöver fokusera på, bolagets ansvar självt för sina skulder. En skuld kan alltså upphöra att gälla i och med ett aktiebolags konkurs. Då delar man ut det som finns kvar till borgenärerna. Finns det inget kvar sen, ja då
upphör fordran helt enkelt. Det är alltså inte som i handelsbolaget till exempel, där jag som bolagsman får då stå för det med min egen ekonomi. Ja, precis. Det var det, just det var det här jag var lite före här. Företrädaransvaret. Till exempel om man om man inte betalar skatt som man ska. Alltså. Då kan företrädaransvaret kicka in. Då är vi i 29.1. 29 kapitlet, första paragrafen. Hur fördelas aktiebolagets resultat? Vinst? Ja, förlust kan vi se ovan. Det vill säga bolagsmännen, eller företrädarna och ägarna blir inte personligt ansvariga som huvudregel för förlusten, utan bolaget tar det självt. Vinsten däremot, den tillförs också aktiebolaget. Och som en del i det här borgenärsskyddet så finns det då begränsningar i hur man får flytta ut pengar från bolaget till ägarna. Som vi tittade på i handelsbolag, enskild firma och de här, så är det väldigt lätt att plocka ut vinsten till bolagsmännen. Här finns det en massa begränsningar som har att göra med att borgenären måste skyddas. Om ägarna kan plocka ut massa vinst och förbruka aktiekapitalet på det sättet, så finns det inte så mycket trygghet kvar för borgenärerna. Så därför så finns det i aktiebolaget då begränsningar. Bland annat någonting som heter beloppsspärren. Det här framgår av 17.3 första stycket. Ja, det är lite komplicerat. Ni måste inte lära er det här. Ni ska veta att det finns sådana här regler. Ni måste inte lära er detaljer kring det. Efter att man har betalat ut, delat ut vinsten till ägarna, så säger beloppsspärren att det måste finnas full täckning för bolagets bundna egna kapital. Till exempel aktiekapitalet och skulder. Om det är så att man naggar av det egna, bundna egna kapitalet, till exempel aktiekapitalet, och det dessutom finns skulder, då får man inte dela ut vinst till ägarna. Sen finns det något som heter försiktighetsregeln också, och det framgår av andra och tredje stycket, tror jag. Jag har inte skrivit det, men 17.3, andra och tredje stycket tror jag det. Utdelningen måste vara försvarbar från en helhetsbedömning av bolagets behov av kapital, till exempel risktäckning och investeringar. Här kan man också säga att även om det finns täckning för bolagets bundna egna kapital och skulder, man naggar inte av till exempel aktiekapitalet, det är intakt fortfarande. Det vill säga att det finns ett ganska bra skydd för borgenärerna. Men man ser att framöver så kommer det stora risker. Marknaden håller på att svänga. Man kanske kommer göra förlust nästa år och så vidare. Eller man har stora investeringsbehov för att i framtiden kunna bedriva en bra verksamhet. Ja, då får man inte heller dela ut vinst till ägarna. Lite detaljer kring det. Men ni behöver inte lära er kanske dem så i detalj jättemycket. Ni ska veta att det finns begränsningar i möjligheten att dela ut vinst. Och att det är en del i det som kallas borgenärsskydd. Skyddet för att borgenären faktiskt får igen, eftersom aktiebolaget ansvarar för skulderna självt. En skuld kan alltså dö med aktiebolaget. Då måste borgenären ha någon form av skydd för att få tillbaka pengar om bolaget går i konkurs. Och då kan man ju inte ägarna bara plocka ut massa pengar hela tiden. Hur beskattas det? Ja, återigen, inte, ni behöver något, ni behöver lära er detalj. Ni ska lära er att det, här finns det någonting som heter en bolagsskatt. Alltså bolaget beskattas för vinsten. Till skillnad från till exempel handelsbolaget och enskilda näringsverksamheten. Där det är bolagsmännen som beskattas för sin del av vinsten. Här betalar bolaget en bolagsskatt. Och sen beskattas eventuell utdelning till ägarna som inkomst av kapital. Heter det. Ah. Hur avvecklas bolaget? Genom likvidation eller konkurs? Likvidation, frivillig. Bolagsstämman beslutar 25.1. Bolagsstämman har inte sagt så mycket om det. Det är det högsta beslutande organet inom ett aktiebolag. Där ägarna finns med och bestämmer. Då kan ägarna bestämma att bolaget ska likvideras. Alltså upphöra att existera. 25.1 ABL. Och sen tvångslikvidation då, som jag pratade om. Till exempel då om, jag sa det. Man har misstänker och tror att det mer än hälften av aktiekapitalet är förbrukat. Så. Ni ska veta att det finns något som heter tvångslikvidation. Ni behöver inte kunna exakta
reglerna kring det. Konkurs, det kallar vi för generalexekution. Det har vi pratat om när vi pratade om utsökningsrätt och konkursrätt och sådär. Så det kan man lära sig mer om då. Men man kan säga att det beslutas av tingsrätt då bolaget är på obestånd. Och obestånd definieras som när man inte kan betala sina skulder och detta inte enbart är tillfälligt. Det vill säga att man har en jobbig ekonomisk situation som gör att jag varken idag eller inom en överskådlig framtid kommer kunna betala mina skulder. Ja, då är det en konkurs som är aktuell. Och då gäller konkurslag. Den tittar vi inte närmare på nu, mer än att jag säger att den finns och att det i det här fallet faktiskt är ett, två andra stycket som säger att det är tingsrätt som beslutar här. Aktiebolaget självt kan ansöka om konkurs eller någon eller några av bolagets borgenärer kan ansöka om bolagets konkurs. Och så finns det då massa regler för när ska detta då faktiskt gå igenom, när ska det bli en konkurs? Men det går vi inte heller in på. Ni ska kunna så här basic som det här är. Även om jag är medveten om att detta också kan vara lite svårt. Aktiebolagsrätten är svår. Det här är ett sätt att göra den begriplig och så. Ni kanske inte alls tycker den är begriplig. Säg till mig i så fall så får jag försöka förklara på ett bättre sätt. Men jag har valt ut vissa delar här som jag tycker är intressant att titta på. Och sen så hade det funnits jättemycket mer att säga egentligen. Vilka är aktiebolagets för respektive nackdelar då? Fördelar. Det är en juridisk person. Det är en jättestor fördel. Och en annan superstor fördel är att varken ägare eller företrädare har som huvudregel personligt ansvar för bolagets förpliktelser, till exempel en skuld. Mer än insatt kapital, det vill säga har jag köpt aktier motsvarande 100 000 och bolaget går i konkurs, ja då förlorar jag mina 100 000. Men jag blir inte ansvarig för bolagets mångmiljonskulder som de kanske har. Så, som huvudregel så sa jag att det finns undantag från det. Och här finns också en möjlighet för nya personer att gå in som ägare. Och det skiljer ju då lite från de andra bolagsformerna som är mer slutna till sin karaktär. Och sen så någonting som kan vara en nackdel, men som också kan vara en fördel, det är att det är mycket tydlig och omfattande reglering. Det vill säga att det är ordning och reda på de här reglerna kring ett aktiebolag. Nackdel, ja, det är ordning och reda. Det är väldigt mycket regler och det är lite komplicerat att starta och driva ett aktiebolag. Så det kanske inte är det första man gör. Om man inte ska bedriva den typen av verksamhet som kräver ett aktiebolag, till exempel tar stora risktagningar, ja då är det inte bra att göra det i form av till exempel ett handelsbolag där man riskerar sin privata ekonomi, utan då är det bättre i form av ett aktiebolag. Det finns ett starkt borgenärsskydd och det är en fördel för borgenärerna, men det är en nackdel för den som driver aktiebolaget för att det gör till exempel att det är svårare att plocka ut pengar i aktiebolaget. Och det har vi tittat på här. Kom ihåg begränsningarna i att plocka ut det här med beloppsspärren och försiktighetsregeln. Ja, det var det. Puh, det var en omfattande, det var nästan 29 minuter aktiebolagsrätt här. Väldigt länge och väldigt mycket. Och jag hoppas att ni liksom kan ta det för vad det är. Det är ett svar på samma frågor som vi har pratat om gällande de andra bolagsformerna. Så det väsentliga är att man kan göra jämförelser mellan bolagsformerna. Ju mer detaljer ni kan kring aktiebolaget och de andra bolagsformerna, desto bättre är det som sagt var. Det viktigaste är att ni ska kunna grunderna och kunna göra jämförelser. Tack så mycket!